här ser jag att dina två senaste uttag inte har blivit inbetalda. Men jag behöver ju medicinen. Jag förstår det, men jag kan inte... Nej, jag förstår inte. Det blinkar liksom i hjärnan. Jag blir bara helt skitmaxad utan det. Alltså jag kan verkligen... Det är liksom... Det. Ja, förlåt. Men jag jävla fittrö! 60 spänn är skitfulligt ju. Jag har massa här kameror på. Beyond thin. Vadå? Att jag skulle ha en smal kuk då? Det var kondomer jag sålde. Det var inte som att jag sålde knark eller? Nästan som att knark hade känns mindre konstigt och... Ja. Är det lite här? Ja. Jag har ADHD. Och jag har varit utan min medicin nu i flera dagar och det har varit sämst. Alla är fan helt jävla sjuk. Jag kan inte sitta still med 5 minuter jävla strobb i hjärnan. Okej, så vad är planen då? Att du inte skulle orka med mig, det... Varför inte? Vad skulle du säga då? Vad är jag för typ av person?